ho! Tjena! Idag tänkte jag prata om en sak som jag kan störa mig lite på. Jag vet, det är jävligt många andra du som störs på. För att det är liksom ni som har hjälpt mig att göra den här videon. Jag har bett er skicka in saker. Alltså de värsta sakerna ni har fått i julklapp. Och vissa av dem är väldigt grova. Så jag tänkte vi kör igång, vi tar några. Vi tar några så får vi se vad vi hamnar någonstans liksom. Vad folk tänkte när fan de gav de här sakerna. Alltså. What the fuck? Använt smink. Det låter ju lite snålt. Men jag kan inte relatera till det. För jag är liksom, jag använder lite smink. Men jag kan tänka mig att få använt smink är typ som att få torkat toapapper liksom. Man har torkat sig i röven bara, varsågod. En råtta. Alltså, då är frågan om du har önskat dig en råtta. Eller om någon bara gav dig en råtta. För jag vet ju folk som har råttor som husdjur. Men liksom, what the fuck? Vem ger bort en råtta? Är ju något i skolan. Så pennor och sånt. Mormor stickade strumpor. Åh, min gamla barnbarn. Här ska du få ett par sockar som jag har så att du kan sticka till dig. Det är många som skriver att de har fått strumpor alltså. Jag har fan också fått strumpor. Jag brukar få av som är de äldre i släkten. Man får strumpor. Ja, det är bra att ha strumpor. Man bara, ja, men jag har liksom fått strumpor nu i så här 10 år. Jag har liksom så här 400 par hemma. Och det är inte de här som jag tycker är snygga. Alltså de som jag använder så här låga vita som slutar vid ankeln liksom. Det är de här som går liksom upp till knäna liksom. Pengar! Så tråkigt. Ja, pengar kan vara tråkigt. Jag har liksom tänkt på... Jag har tänkt på det här med pengar. Och önskar sig sånt i julklapp och 50%. Det är fan bättre... Alltså grejen, man tänker så här. Okej, okay, om jag önskar mig pengar så kan jag köpa en tv till exempel. Det kanske känns lite så här bitchigt. Bara, ja, jag vill ha en tv i julklapp. Så jag önskar mig pengar istället. Men då står man där på julafton. Och så har man liksom fått vad halva tvn kostar. Fast du vet att du skulle fått tvn. Om du hade önskat dig tvn. Det måste inte vara en tv vi snackar om. Men jag tog det bara som ett exempel. För nu har jag en tv här. Just det, ni har inte sett den här. Den här är ny. Den satte jag upp för Daniel när jag åkte till Stockholm. Den är ny. Välkommen hit. Så jag tror ni kommer att se den mycket här. I mina videos antar jag. Ja. Den är... What the fuck? Alltså jag driver inte ens. Det var varmt på riktigt. Det var skärmen som var varm, men alltså what the fuck. Jag trodde först det var så elden som var varm. Nej men jag tycker det här är mysigt, tycker ni är mysigt? Lämna en like om det här var lite cozy. Här är någon som fått en toalettborste. Okej, det kan vara skitbra egentligen. Vi säger att du flyttar hemifrån och så bara BAM! Du måste ju skrubba din toa liksom. När du har baja. Likadant där. Hej! Likadant där, om du får bestick, skitbra. Spara dem tills du flyttar hemifrån eller något. Får du tallrikar, spara dem tills du flyttar hemifrån. Spara dem tills du flyttar hemifrån, får du tallrikar. Spara dem tills du flyttar hemifrån, får du en tv. Sätt upp den och ta med den när du flyttar hemifrån. Alltså när jag var mindre, jag var jävligt kräsen på mina julklappar. Och jag tror de flesta barn var det. Man så här fick hem nya katalogen från så här leksaksaffären och bara skulle bocka i vad man ville ha. Man när jag satt där bara bocka i allting, jag skulle ha allting. Och då var ju kläder det värsta man visste. Ge mig inte kläder, please. Typ såhär man får kläder, man bara teorier. Men nu när jag är äldre. Och för fan, jag har glömt att slaga på en studielampa. Fast nu när man har blivit äldre så tror jag man uppskattar grejerna mycket mer. Det gör man fan, alltså jag har börjat lära mig att det handlar inte alltid om. Fast det är ju för sig så gav jag ju mig själv den här tvn. För att jag ville ha en tv, så då gav jag mig själv den här tvn. Och då gav jag ju, men jag fick ju också. Så kanske det handlar mest om att få. Nej, det handlar mest om att ge. Fast just i år så gav jag den här till mig själv. Kanske skulle ge den till någon annan istället. Vill du ha den här tvn? Lämna en like om du vill ha den här tvn så får du den. Nej, men det är i alla fall allt för den här videon. Jag hoppas att ni tyckte om den. Och ett tips, ge inte någonting av det jag har sagt till någon i år i julklapp. Och om det jag köpte så... Glöm inte att lämna en like, glöm inte att lämna en kommentar. Glöm såklart inte att prenumerera så hörs vi ännu mera. Vi syns imorgon, hej hopp, gummisnopp. Jingle bell.